Kipper spelar också otroligt bra. Lillis är en skämtare, Mattias. Man vet aldrig, man kan inte riktigt lita på honom. Men han påstår att du är en väldigt god imitatör. Vem vill du imitera? Charlie Franzén eller Lillkanta Johansson? Du får välja själv. Ja, det är väl egentligen inte han. De jag är bra på att imitera. Det är egentligen Anders Forsberg, scout för Ottawa Senators. Får vi höra det då? På dagens, mitt namn är Anders Forsberg. Fortsätt gärna. Nej, det kan jag inte. Nu får du räcka. Det var bara det. Men du gillar att imitera. Är det någonting du står och håller på med när du inte spelar hockey? Lite från och till. Men jag har väl lugnat ner mig lite nu det senaste året här. Var det värre förr alltså? Ja, det var värre förr. Vad gjorde du då? Vilka imiterade du då? Då imiterade jag alla tränare jag hade. Kan du inte ta någon Lillkanta då? Ja, lugna byten. Vad sa du? Intensiva byten, HV. Och så en liten Charles Franzén. Charles Franzén, stockholmare, gnagare. Tackar vi för det, vi har inte bara fått sett ett mål, vi har också fått hört